alldeles strax en deckare som bygger på Agatha Christies Mod är lätt. Här i tvåan ska det tävlas i skönhet. Och vill ni låta oss titta på Miss World-tävlingen 1982, både den ordinarie och den alternativa. Oslo. You should see my kitchen after 2 years with Richard. I just have to have a new one. But he, being a businessman, says I must check the prices. Start at Hall to Hall and take a look at a new idea book. 108 pages of beautiful kitchen ideas. You get it free in the Hall to Hall Center and the checklist for prizes too. Start looking for your new kitchen at Hall to Hall, Munkedamsvägen 35, Oslo 2. How super! This is satellite television from London, and this evening, as you may have gathered, London is playing host yet again to the 32nd Miss World competition. At 9:30 European time, we'll be taking you over live to the Royal Albert Hall for the contest. And incidentally, the winner will receive... Ja, så där såg det ut på norska rutor i fjol den 18 november. Och att vi visar det ikväll, det är för att vi ska föra er en bit närmare den där satellitåldern som vi alla vet är på väg. God kväll och välkomna, välkomna till årets första fönster mot TV-världen. Nu blir ni väl förvånade i alla fall att norrmännen har fått reklam för oss. För det har de. De tar emot de här OTS-sändningarna av satellit-TV i London. Och det vi ska visa ikväll, det är från Miss World-tävlingen som gick den 18 november. Reklamen, ja. Som ni märkte så är den anpassad för norska hem. Det är en norsk produkt. Den framsägs på engelska, men den går som sagt in på norska rutor. Och så kan det komma att se ut i framtiden, även på svenska rutor, när de där satelliterna kommer igång på allvar. Om ett antal år, ja, då kan svenska bolag köpa in sig och på så sätt få in reklam för svenska varor i svenska hem, om inte någonting annat händer under tiden förstås. OTS-sändningarna de tas ner inte bara i Norge, även i Finland, Holland, Schweiz och så Malta förstås. För det är Maltas frekvens som man använder för de här sändningarna. Och i år hade man för första gången Miss World på programmet. Det är ett av Englands populäraste program. Det är 1,5 timme långt normalt. Men vi har kortat ner det här för att vi vill också visa något som heter Miss Alternative World. Och det är alltså en parodi på det här andra misstävlandet. Men som en eftergift till satellitländerna så hade man lagt in en liten extra intervjusession med de där misserna från satellitstaterna. Och för att vi kanske tog ner det här programmet så hade man även Miss Sverige med. Vi lät nämligen vårt televerk ta ner det. Vi kan ta ner de här sändningarna i Sverige också. Men då måste man ha tillstånd från regeringen och det har televerket. Men här får vi höra vad Miss Sverige har på hjärtat inför tävlingen.